Nu ska vi gå igenom hur du hittar rätt uppdrag i vårt system och hur du gör för att få iväg dina ansökningar. På StagePool publiceras tusentals olika branschrelaterade jobb varje månad. Och för att du ska slippa leta dig fram till de uppdrag som är relevanta för dig så sorterar vårt system ut dem åt dig och presenterar dem för dig som dina jobbmatchningar. Dina jobbmatchningar baseras på de inställningar du gjort på ditt CV, dina yrken, ditt kön och din spelålder. Dessa inställningar kan du när som helst justera på ditt CV. Under Mina jobb hittar du både dina jobbmatchningar och alla jobb som finns hos oss just nu. Oavsett vilken av dessa listor du går in på så kan du i fritext även söka bland annonserna om du vill sålla ut uppdrag baserat på till exempel ort, stad, yrke eller något annat. Dina jobbmatchningar innefattar en fullständig lista över det uppdrag som finns publicerade hos oss just nu och som matchar din profil. Klicka på rubriken till jobbet för att se hela annonsen. Längst ner i annonsen ser du också hur du söker uppdraget. De flesta uppdrag söks digitalt via vårt system, som i detta exempel. Om jag nu vill söka detta uppdrag så tittar jag längst ner i annonsen, klickar på Ansök nu, väljer vilket CV jag vill bifoga och skriver ett meddelande till arbetsgivaren. I meddelanderutan har jag ett ypperligt tillfälle att lägga till eller lyfta fram något om mig själv som kan vara till min fördel. Därför är det bra om du läser igenom annonstexten noggrant så att du kan bilda dig en så tydlig uppfattning som möjligt av vad arbetsgivaren söker. Något vi vet är att många rollsättare uppskattar om du bekräftar datum och stad. Står det till exempel i annonsen att provfilmning eller inspelning sker under ett specifikt datum, bekräfta gärna att du kan då. Bor du i samma stad som inspelningen sker eller på egen hand kan ta dig dit, så bekräfta även det. Om jag nu vill söka detta uppdrag så väljer jag alltså CV och skriver något i stil med "Hej, jag är väldigt intresserad. Jag är tillgänglig för provfilmning den 2 februari och jag har möjlighet att arbeta i Malmö under perioden juni till augusti." Sedan skickar jag iväg min ansökan genom att klicka på Skicka. Då går det CV jag valt tillsammans med mitt meddelande iväg som en ansökan till arbetsgivaren. Vissa arbetsgivare tar hellre emot ansökningar via e-mail och då hittar jag längst ner i annonsen den e-postadress vart jag skickar min ansökan. Jag kan till exempel ladda ner mitt CV som PDF på datorn för att sedan bifoga det i ett mail till arbetsgivaren. Det gör jag genom att gå till mitt CV, klickar på Hantera CV och sedan Ladda ner som PDF. Jag kan också skapa en unik länk till mitt CV genom att klicka på Publika inställningar i samma lista. Här kan jag göra mitt CV publikt och skapa en unik länk till den. Länken kan jag sedan bifoga i ett mail till en arbetsgivare. Jag kan även använda länken för att marknadsföra mig själv utanför StagePools kanaler. Kort och gott kan vi alltså säga att den som får tillgång till min unika CV-länk, oavsett vem det är, kan se mitt CV på StagePool. Har du funderingar kring det vi har gått igenom eller har du andra frågor, så är du varmt välkommen att kontakta vår kundservice.